Nu är det den 7 juni och klockan är 7.08 och jag ska sminka mig för min skolavslutning. Och ja, ni vill ju så gärna se så här, smink, hår och outfit till skolavslutningen, så jag tänkte göra det nu. Jag har skolavslutning idag. Okej. Jag ska faktiskt börja med en kräm eyeliner från Elf. Och varför jag börjar med eyeliner är för att om den skulle bli lite fel så måste jag ju tvätta bort den. Och då vill jag liksom inte ha basen i vägen så att den också liksom, så att jag råkar ta bort lite av den också, för då kommer det se jättekonstigt ut. Så jag börjar med kräm eyeliner från Elf. Och det här kommer bli lite svårt att filma för jag måste vara väldigt noga nu. Så ja, men ni får ju se hur det blir snart. Okej, så där blev eyelinern. Jag är absolut ingen mästare på att lägga eyeliner. Jag suger faktiskt på det, men det här får duga. Och nu ska jag ta lite dagkräm eller moisturizing cream för att återfukta min hud. Så jag tar lite på handen bara. Så, och nu tänkte jag då ta foundation. Och jag tänker använda L'Oréal Paris The Foundation True Match. Den här foundationen tycker jag är superbra. Så jag tar ett pump ungefär. Med en stipple brush från MAC. Nu är foundationen klar. Så nu tänkte jag ta lite concealer. För att täcka lite under ögonen och runt näsan och sånt där. Först innan det tar jag en sån här vanlig makeup sponge för att jämna ut foundationen lite. Jag har missat något liksom. Då tar jag min concealer från MAC med en liten concealerborste. Så där, nu ska jag fixa min ögonbryn. Då tar jag först en ögonbrynspenna från H&M i färgen Light Brown. Sen tar jag den här borsten på andra sidan. Och sen tar jag en genomskinlig mascara och använder som så här, brow gel. Så att ögonbrynen sitter på plats. Så de inte hoppar av. Nej. Efter det tar jag min Bare Minerals Bronzer, om jag hittar den. Här. Den i färgen Warmth. Och den tar jag med en borste från Bare Minerals. Dutta lite i locket. Så. Sen bara svirvlar jag runt den. Och skakar av. Så. Sen tar jag bara ett vanligt setting powder. För att sätta basen. Och det tar jag med en lite större borste. Så, nu var basen klar. Nu tänkte jag ta lite mascara. Jag tror jag ska ta den här False Lash Telescopic. Så, vi kör. Så där, nu har jag gjort på över- och underfransarna på det här ögat. Nu ska jag bara göra det på det där ögat också. Så där, nu är min skolavslutningssminkning klar. Vissa av er kommer säkert bli jättebesvikna för ni trodde att jag skulle typ hålla på med ögonskuggor och allt sånt där. Men det är inte min grej och jag vill liksom hålla det simpelt så. Ja, nu ska jag fixa mitt hår och sen ska jag sätta på mig min skolavslutningsklänning, så vi hörs.
Mamma lockar håret på mig. Så här blev mitt hår. Lockigt. Ja, så här blev håret. Det blev lockigt och fint. Förlåt att jag inte så här kunde filma allting, men ni förstår nog att få med allt på film är liksom inte det viktigaste just nu, utan det är att det faktiskt blir bra. Så hoppas ni inte blir sura. Men ja, nu är det dags för outfiten.